Hej och välkomna till Lego Indiana Jones 2. I förra avsnittet så var jag där borta och tog hand om en pansarvagn kan man säga. Vi besegrade dem där borta. Idag så ska vi ta oss bort hitåt. Ni ser den gröna pilen där borta. Och jag vet inte riktigt hur vi ska göra det, men vi kan börja med att testa det här. Det kanske inte gjorde så mycket förresten. Men jag tänkte man kanske ska gräva här. Det ser ju ut som det. Händer dock inte så mycket, men jo, sådär, okej, nice. Det var nog så man skulle göra då. Men ja, vi går över hit då. Kan vi köpa den här? Jag menar, tank 50 000. Absolut, det är klart att vi ska ha en tank. Vet inte vad vi ska ha den till, men ja, det kan vara bra att ha. Nu ska vi se, you need a book to translate the mysterious hieroglyphs. Har vi en bok? Jag tror inte det, va? Vi måste väl hitta en bok då, antar jag. Vad gör man det? Kanske här borta? Eller? Nej. Ska vi använda den här? Alltså pansarvagnen. Jag tror inte man ska behöva det, men det där verkar inte funka. Det är kameler där inne. Vänta, han har en bok. Du har en bok, eller hur? Ja, då har han, nice. Alltså, ja, intressant. Då gör vi så här. Den. Ja, det verkar funka. Då så. Där har vi de två. Elsa och den där mannen då. Han är ju dum. Nu läste han boken och nu ska han ta sig in där. För i den här boken så står det om hur man får evigt liv, tror jag. Och det ska finnas i det där templet. Och jag tror att hon typ så här sköt honom nu. Eller i filmen gjorde de det i alla fall. De sköt pappan. För att vi ska vara tvungna att gå in och hitta den här grejen så gör att man får evigt liv. För vi ska ju ha motivation liksom. Så då sköt de pappan så att vi ska kunna rädda honom. Nu måste vi in här och hitta The Holy Grail som det heter. Jag vet inte riktigt på svenska, men det är det här glaset som Jesus dricker i en gång typ när han drack vin och bröd typ. Det är den vi ska hitta. Men hur är det vi gör nu egentligen? Jag tror vi ska dra i denna. Oj. Fick vi nyckeln? Eller? Nej, jag tror inte det. Vi måste nog tajma det här ganska bra. Eller kan vi bara göra så? Ja, vi kunde bara göra så. Okej. Ja, då gör vi så här. Vi drar i... Eller vi... Ja, vrider nyckeln här. Så får vi en liten bro. Det var ju smidigt. Vi kan ju gräva här då, antar jag. Så borde den kanske typ falla ner så vi kan gå på den. Det vore ju stabilt. Ja, det gör den också. Nice. Vi får den, så. Vad är det här då? Vi kan putta på den här, ser jag. Jag antar att vi får göra det då. Nej, vi kan inte ens putta på den. Wow, där uppe är han ju, tjena. Please don't kill me. Gör sådär. Vad händer då? Wow, då får han tagga på sig, nice. Det var ju bra. Jag antar att vi får göra det på andra sidan också sen, men... vad är det här egentligen då? Vi kan göra så? Nej, det kan vi inte alls. Och det är ju tagga på den här med. Ja, nu försvann de. Okej, då gör vi så. Kaboom! Easy win. Vad händer nu då? Nu kanske han går tillbaka då, men... Kan vi inte göra någonting åt de här, eller vadå? Det kanske inte är meningen förresten. Men, okej, nu ska vi kunna göra det. Okej. Då gör vi väl det, antar jag. Jag vet inte vad de ska göra riktigt, men... de kommer ju falla ner här i de här grejerna. Sådär. Men den här kan vi nog inte flytta på hela vägen, va? Ah, då måste vi göra så här. Big brain. Då bygger vi de här. Stabilt. Och så puttar vi på den här då. Så får vi se vad som händer. Det kommer nog hända någonting där fram, tror jag, va? Typ här borta, ja precis. Det kommer bokstäver nu. Jag tror att vi ska stava till någonting, va? Eller vad är det vi ser egentligen? Nej, det kanske bara är bullshit typ. Testa den här. Åh, det var inte den. Hur vet man vilken som är rätt då? Eller är alla fel bara? Oj, det var rätt. Jaha, oj. Vänta. Fjäril dödskalle. Vad kommer sen då? Stjärna kanske? Nej, det var det inte. Jaha, vänta, det står ju där borta. Ah, och så glaset nu, eller den här då. Så, nice, okej. Det stod ju på väggarna här liksom, det märkte jag inte ens. Nu ska vi se, vi kan gå upp här då. Dra ner dem här liksom. Antar att vi måste göra det samtidigt, men... Då måste ju Indy gå och göra det nu. Eller hur ska jag... Okej, så. Nu. Okej, nice. Då ser ni att det kommer lite damm på här. Och då ser man att, ja, vi kan gå här på liksom. Det är ju någonting som är osynligt typ, så det är ju... Lite häftigt. Här har vi alla bägarna då. Och vi letar efter
ja, eller han letar efter den riktiga då liksom. Men det, nu tog han fel, och tar man fel, ja, då är man död. Som ni ser. Så han, så, ja, då åldras man skitsnabbt istället och så dör man. Han lever ju ändå nu, men ja, spelet måste ju få någon sorts boss här liksom, så det är väl därför de gör så. Vad kan vi göra här egentligen? Jag minns knappt den här bossen alltså, men vad är det här för någonting? En kista ser det ut som. Kan jag spränga den? Jag vet inte. Ja, sådär, det gjorde inte så mycket. Vänta, vad är det? Jag tror jag vet vad han ska göra. Han ska typ dra in kistorna, va? Och så ska vi skjuta på kistorna sen. Jag tror det är något sånt där. Sådär, nice. Kan vi sikta på den? Yes, där fick vi en hit på honom tror jag. Och nu kastar han ut massa bägare. Varför? Ska vi dricka i den eller vad? Vad är tanken? Jag vet inte. Vi kan göra så här. Kanske? Ja, så. Vad händer då? Då tar han in den istället, va? Ja, det gör han. Så kan vi skjuta på den med. Boom, easy win. Men en av kistorna sprängde jag ju själv, så det var ju inte särskilt smart, men får hoppas att vi kan göra något åt det ändå. Vänta, nu vill jag göra så här. Sådär. Nu borde vi kunna skjuta den då när han tar in den. Om han gör det, så är det nice. Då skjuter vi på den, trevligt. Vi vet ju inte hur mycket HP han har, va? Men det märker vi förmodligen. Vi märker ju när han dör liksom, så... Ja, men varför kastar han ett bägare hela tiden? Är det typ att vi ska använda dem, eller? True Adventure, trevligt. Okej, ta in kistan nu istället. Det blir jättebra, kom igen. In med kistan. Oh shit, jag höll på att dö, okej. Boom. Jag tror jag fick den, nice. Ah, den respawnade den här kistan. Nice. Det var tur. Okej, kan du ta in den här kistan med kanske? Det vore väldigt snällt av dig. Snälla, ta in den. Hur ska jag få honom att göra det här då? Jag vet inte. Kanske få gå bort lite typ. Ska du ta in kistan eller? Eller ska jag sikta på honom bara? Nu tog han den, okej. Boom. Easy win. Ja, där vann vi hörni. Där fick han alltså. Jag kommer inte ihåg vad han heter den här snubben, men... Jag tror han är tysk. Om jag inte minns fel. Men ja. Nu sticker vi ut i alla fall. Vi fick ju inte bägaren eller? Han spelar golf här borta. Jaha. Ja. Nej, filmen är inte riktigt så här, men ungefär kanske. Annars spelar jag aldrig golf, men de fick ju inte ens bägaren, vad är det här? Ja. Skitsamma. Och Elsa dör ju i filmen också, så jag vet inte riktigt. Ja, vi klarar av det i alla fall. Congratulations. You have completed the last crusade. Oh yeah. Press A. Okej. Trevligt. Då får vi lite credits som vi inte kommer att kolla på. Utan det kommer vi göra sista gången. Vänta, ja, det är en bild här på hela det här stället. Det är ju lite häftigt faktiskt. Men vi kommer skippa det här. Ja, i alla fall här då. 10%, 10,1%. Det är ju en tiondel liksom. Ja, lite mer till och med. En tiondel och en hundradel. Eller vad säger man? Ja, nej, en tusendel också. Det är ju 0,1, just det. Ja, här har vi TT Games också. Som vi kan skippa egentligen. Vi skitla i dem, typ. Har inte de gått i konkurs, förresten? Jag tror de gjorde det. Eller, nej. Nej, det var inte dem. Nej, det var Telltale. Det är också TT, men... Ja, Telltale Games, eller vad de heter. De gick ju i konkurs. Ja, vad är vi nu då? Vi är i USA, typ. Colorado, kanske? Nej, jag vet inte. Men, ja, trevligt. I nästa avsnitt... Då ska vi ju fortsätta på denna då, Kingdom of the Crystal Skull. Vi började ju en gång på den, men sen fortsatte vi inte för vi gick till första filmen istället. Men nu har vi klart av alla de tre originala filmerna. Så nu är det dags att börja på den fjärde filmen i nästa avsnitt. Eller fortsätta på den då, för vi har redan gjort den bana. Men vi trycker väl på Continue Story, och så avslutar vi efter det här då. Jag vill bara se vart vi kommer liksom, för det... Det vore lite kul att veta. Ja, för det var ju ett tag som vi gjorde den här banan, men... Ja, den första banan, jag kan ju berätta lite vad den handlar om. Det var ju den där när vi typ åkte i ett kylskåp, tror jag, va? Eller hann vi göra det förresten? Jo, men det gjorde vi. Vi åkte på den här railroad-grejen och så... Nej, vi har inte varit vid kylskåpet än, va? Spoilers! Nej, vi har inte varit där än, vi är där nu.
Ja, vi skit i kylskåpet här, det var ingenting. Spoilers, men ja. Vi kommer hit i alla fall med den här farkosten. Men ja, i nästa avsnitt så ska vi ja, gå in här och i den här stan. Och så får vi se vad den har att erbjuda. Det blir nog kul. Men ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så får ni gärna ge den en like. Så ses i nästa avsnitt. Så ja, hej då!